Så bjóðum við velkomin til FSF Varsbjörn Hesafer í samband við 12. umferð í FO-deildinni. Dysnir eru Skala Vutsingur en dysnir sem verður leiðardaginn klokkan 3. Sen er það KUITB B8 trúsi AB, UIFB 36 og HBNSU í hessu dysnir verður allir sunnudaginn klokkan 3. Og gestur í FSF Varsbjörn Hesafer spákonan Jón Pedersen. Velkommen til. Jú, takk. Hela, jag vet inte vad vi vill göra, ett lag avvarst. Inne i FSF hos någon blir jag uppe så i en 40 och 41 i fotbollsplanen tja FSF som kom ut under Kappingarbergen. Och som det suttar, på stiatalven här, det är lika KUI som är nummer 2 och Wuchinger som är nummer 3. Annars, Jon Pedersen, så stämmer tunna tippingar. Ja, det måste vara 50% eller 40% i lötene. Du är du vill komma till en rätt. Du står här och skulle du öjligt välja att det första jungförne. Ja. Ja ja. Men detta som jag har sport här till er ändå så så det är nog rum för det än. Men ja, jag så här att någon får rum för och kvart har på landet var åt och UEFA nästan inte steg. Ja, men man får en totalt skojvor och men det var ju så nu stämmer det lika väl, rymliga väl, men det kan bröjda sen. Så du hoppar alla dessa från nu och vända vid anläggen? Ja, vi måste hoppa få KUI nyrat att säga blåss och vushing på andra blåss, så kunde jag hicka säga. Ja, som sagt, det är alltså samband vid 12 omfär och i FO-deltene, och Jan Pedersen, vi börjar i en välkänd hos det, chatt här, och Skala och Vuchinger heter Eisne från framförsland till Terborg Hållfinalen här, i Släppakampen som är i mittelnej. Sommelina, hur många lagar gör du Skala i Hesnesen? Ja, många lagar. Vuchinger för att vara favoriteren i Hesnesen, i Ötlunds tre mot Hesnesen. Men Skala är en lag som hever finns i Nukersi i Daltene och hever senaste Hesnesen är tappt i, ja, i mot Hesnesen ända. Tvåra senaste Hesnesen är möder vantande toppligen, så så det är mangel öjla ut i utchatten FH första i bursur. Så just nu möjligheter till att komma och göra sig galtande i sin disk. Men Vuchinger favorit. 2-2 i att haft honom mellan Björn och Trusch och Vuchinger är tills en tandfirmynden Skala ska ha. Jo, helt säkert. Ta var Skala och finns ju nästan jaunlag i Runavik av utvattlet. Så av hemavattlet mot Vuchinger som kan missa stiga att haft honom och hävda sig upp på deras lösning. Det här är en möjlighet, helt säkert. Men tippet jag där, fettel där, ligger den gästig i extra skala? Ja, ja, jag får göra dem en stig. Jag får göra dem en stig. Vuchinger är favoritter, men jag vant att skala tar alltid ut hälsa för och klara en jämlik. Och är vi nu av 0-0, som då kunde jag väl blivit vid lödgen, eller kunde vi råkna vid malen? Ja, det kan jag säga 8-8. Ja, 1-1, alltså stig till skala, och jag hämtades under måter Vuchinger. Tantesen är alltså att lägga den klockan 3 som den enaste. Så när kommer vi till dessna som är det sunnudagen. Och så är detta Kylie som du så öjliga gärna visar tippingen vill ha ner efter tre atlaser. Men i tänk så är det sannolikt att när hette omfärden tar spela hemma vad det är TB. Ja, så KUI görs det gott, och att han har att ha femte plats i fjör så har vi lite upp på tre plats i år i mina tipping. Så jag väntar i morgon av dem jag och tar av kanske vist upp av morgon när jag väntar här till kappingen. Så och tar ju allvarliga av den här bildjulötene. Tar av finns ju öliga välbursur och vunna goda cyklar. Så tar ju er stora favoriter mot Teb. Tar du säger stora favoriter vid hemma lugga väl att Tebeli som inte ledde näck mal och jöknen. Kylja län och malmatch att de är bortstater av Jimson Orsikon. Så han vill inte tökra han. Utan faktiskt är de också goda så att man kan skriva en särlig stil att stanna mal på. Men det hette ikke en sånn der hvor det her TB kan føre at han vil til klagsvikar og sier fint. Vi skal ha stig her fra Autosmann Smaljøkken. Jo, det kunne det sagt hans. Og det har det gjørst høysene fyrre år, hvis jeg færre inn og på tammaten. Mitt land her i Gundadal mot 6-3 og stod etter Stilan Jannøk. Men tar skulle høysene hos det, og Jannøk som teller heldig ikke nek. Og så slett ikke hvis nå bjørt høysene for å vinne og skal alle ganske først det. Men så henger det som rett. Men så han det. Jag stiger ut med KUI, det är vi gott kört hem. Och du tippar KUI eller vad har jag där? Ja, och det är gott för att TP väljer väl och lättar få mål för in, men så är det ganska potteskar som skjuter ena mål och 1-0 KUI.
Ja, och det ska så lugga sig att Kjolt och Jan Pedersen är under farvar lite över av UAC och i nästan Kaj Plus så är han inte Kajar, men det här kommer vi till att affära. Du säger det att, ja nästan, du säger det att visst nu blir 8-3 vinner Eisne så kan det bli en öliga hatt i botten. Ta spela hemma vad det är mot AP, blir 8-3 mankla stadväck att man ska knäcka och kodna. AP gör det så stund färre vinner mot TP. Oj, jag tror inte jag mycket lyster som är i det svenska. Ja, helt sikkert. Och särskilt för att det blir 8-3. Det här, som du säger, inte vunnit igen. Och Hinelina, som där kappas vi, AP, ja, AP i Skala och TP, har finnit sig här 4-5 stegna mer än nu. Så tappar där östning mot AP och hemmavetle, så ser det inte gott ut. Så det här var härliga bruk för teamstegen och hemmavetle mot Linus lika nästartast. Men hvis vi tänker på 8-3, tar färre, först får den anlägg mot Wushinger så sitter man och huxar här. Okej, här är det här kommer vi. Så spelar det här kontodellet. Gott nog är B6-utli som är tvåfald och förmärkta, men B6-utli är väldigt ung och spelaren. Och det här är inte ordentligt när vi är vid, till långt efter 5 minuter är det 2-0. Hvorför är B8-utli vantat då och sådär sådär? Ja, det är ganska akkurat här vi att här är kontodellet. Så här har det ganska att andra om att göra det här samma som det gör det med Wushinger och så efter 5 minuter så står han 2-0. Och så skulle du ta fram av ötlen och det är kanske inte akkurat det man ska göra med det förra mästaren. Så det är inte ordentligt att handla listan man kan hitta efter. Men det är en distor som tar skolan helst in att skapa. Så nu får jag sådär om tar mäckna det. Möter en ablige som östnöjliga gärna vill ha tro just i Vissar. Men Möjra kan leva vid en järnlöj. Och tror du att du är på järnlöjen eller han? Jag är säkert på järnlöjen, men... Jag får säga att AB 8-3 tar färre vinnande list ner, tror jag att skulle du ha vinnande list så är det en mot en liga som AB och hemmavet. Jag kunde också göra det mot Skala, eller mot TP, eller mot UIF. Men mot AB, nu kommer det så länge ut i kapitlet, får du inte en seger nu, så ser det svärst ut. Ja, alltså en seger till B8-3 mot AP, han destinerar så svänka skärre. Så är det en dyster som kan vara sin med om UIF och B6-3, Berglina manklar spelar, UIF med sida med andra Börje Rennes Pedersen och Adesina Laval 8-4. Och B6-3 är en rymliga länkan, skialista som så är sin suttjatter dyster mot B8-3. Är det att du säger att man öjer med den här dysten? Ja, det är det. Och B6-3 har ofta haft att ropa lite fåglar för det. Och nu har jag där länge skrivit som säger, men man var ju inte ordentliga, eller jag var inte ordentliga. Det kommer en, två, kommer attor, skatter attor. Jag var inte ordentliga kvar där är då. Det var klara ganska få, en, två klarar. Eller den öklunda klarar. Men UIF, ja, det finns ett öjligt upplopp att han har att jag kan marsch till förr och Jakob tog iver. Men så är han tar här där så är det tappt. Så man var ju inte ordentliga vid Taimon. Och här var skrivit och sätter jag sig, men... Men då är det hemma av ötlig och här har vi sexet och haft att ro på allt. Lukas är ofta värre, kanske att han är en spelare akkurat mot UIF och han är 20. Så här är möjligt 20 UIF, helt säkert. Tår du att tippa UIF att koppa mästarlinjen? Ja, koppa... Jag hade inte sett sexet för att vinna. Jag vann helt 20 UIF vinner, jag vann till en järnlag. Och är det du maldrygga järnlagen? 8-8-8. 8-8, ja. Så är det att han femte dystren ganska så mat att han mittlen till om man säger två av de större linjen kvar för att man är vant under kapingen HP och NSOI. HP är nu och ser trusti att han får NSOI och det är femste upp till nummer 1. Är det ett öjligt trust av HP att vinna hända dystren? Inte så öjligt. Jag tar inte längt att han får det. Men det här var mest att jag tror i förra stiden till några av hinn linjen. Men Celine blir ju att vinna och spela jämt mot kvarn och täpa mot kvarn öron så här är det inte ordentligt att näka slå på just det. Men hvis jag har betäpa händerna i listen och hemma vettel i östen, ja, så missar det ju. Så tror jag i förra stiden blivit till 6-6 så kan man säga så jag har det mist. Så det är inte så störst tröst att jag skulle äntligen vinna listen, men täpa mot det inte. Kan det jag vet att Lucas har stått i NSO ute. Det var som om att här var det första att detta synte ner i mitten och just ner Fimlis Kappings nu med blåa förmästaren utav Kai hur blandar sig på i isne. Men nu ligger det knappt ja. Lyssnade långt innan för. Ja, men tar kommer öst nu i en period och här där struttes vi ska är lika lugare. Så här har kommit in natur så ja, men jag tar väl downperioden i Taimon så var det inte länge. Och tar det här var stadigt att se här avgörande spelarna framme i vötten som avgör listan. Och som tar det
Så det stendur. Er det gjeldur just en sundag? Det kunder. Det kan gå på klæmet etter som skjuter 8-2 mål, så det stendur gjeldur. Men HB og hjemme, vet du, og tar det kanskje ikke være så øyelig heppner i søgnestene, så jeg feirer siden Janløk at jeg garderer meg Janløk. Ja, det fint, Jan Pedersen. En sånn klassisk spørninger som kommer, og i GD, det kommer brøyt oss flere for når Leipi er sånn kappingeniør. Det den der, hver sørst du, fargemeisteren, ui, øtlenes ned. Bant nå, det nærkere som to hukser, hette li hever altså til eika som skal til at skæva hatt ena sti som kan blå munnen, ta vi til å telle sammen at han kjører jungfer? Nei, jeg tror faktisk ikke så ikke det i løtene, hvor det skal være som fer stavet i. Det kommer nok å være alt det avgjørende, hvor jeg lige klarer at her var flest løykere klarer til så synes du heltene av kappingen. Tror jeg at vær det med en person av kappingerarene at lige løykere sitter utenfor, men så vær det ikke til i. Det sex du ska mittlanda här Lukas Klaran. Det är vi ska se utanför lunch, men så vet jag ju för mig så att jag tror jag säger. Blue Clemens ska till Ronald igen, men så vet jag ju för mig så att det men klarar det att hålla som stammen av profilen igen, men så kan det väl också ta hem. Men jag tror inte du ska säga i lätt för det. Ja, men det ser väl nästan syns inte om stiga halvna i lätt. Hon är nämligen så eller att det är så eller näkli som Jerry Galdante och Ottonon vit ferra at takka fyri okkun her og FSR farsnon og til altså talt um fer skala witchinger kan vit tepa bi 83 amp og FB 36 HP og soi skala witchinger altså leiar dein og at hinna dysnir er sunnudag klokka 3 og FSR farsbe verir at til komandi um fer.